9 av 10 som jobbar i Sverige idag har tjänstepension. Och det beror på att de flesta omfattas av ett kollektivavtal. Och sen, då har vi ju alla småföretagare, som du själv kanske, som inte har ett kollektivavtal på plats. Och då har du möjligheten att se till att dina anställda får en tjänstepension. Och frågan som du kanske ställer dig är, måste jag erbjuda tjänstepension till mina anställda? Nej, det måste du inte. Men som en attraktiv arbetsgivare som är mån om dina anställda, deras trygghet idag och deras trygghet i framtiden, så är tjänstepension en bra och uppskattad förmån att erbjuda. Och då kommer vi till frågan, vad behöver jag tänka på? Jag brukar dela in den här frågan i 3 olika delar. Den första delen, det handlar om hur mycket ska du sätta av till dina anställda och vad ska de ha för försäkringar. Den andra delen, den handlar om hur mycket vill du betala versus hur mycket rådgivning ska du och dina anställda ha tillgång till. Och den tredje och sista delen, se till att dina anställda har vettiga valmöjligheter och du som arbetsgivare har en smidig administration. Hur mycket ska du då betala in och vilka försäkringar ska du erbjuda? Ja, det första du behöver tänka på, det är, har ni redan kommit överens om någonting i anställningsavtalet? För om det är så, då är det jätteviktigt att du förhåller dig till det. Om ni inte har bestämt någonting, då är det vanligaste att man gör det som företag med kollektivavtal gör. Alltså speglar ett valfritt kollektivavtal. Och för privatanställda tjänstemän, då kallas det för ITP1. Och det fungerar på det här sättet. Du sätter av 4,5% av den anställdes lön upp till 7,5 inkomstbasbelopp. Därutöver så sätter du av 30% av lönen. Och sedan, för att skydda den anställde mot ekonomiskt bortfall om det skulle bli långtidssjukskriven, ja, då tecknar du en sjukförsäkring och du tecknar en premiebefrielseförsäkring. Och det här, det tycker jag är det enklaste sättet att komma igång. Du behöver inte tänka så mycket på hur det ska utformas. Det är enkelt och smidigt och de anställda får en trygg och bra pensionsplan. Men skulle det vara så att du är riktigt intresserad av tjänstepension, som jag, ja, då kan du skräddarsy din egen tjänstepension. Och då går vi över till det här med rådgivning. Tycker du att dina anställda behöver det? Eller är det till och med så att de kanske vill ha det? Ja, men då behöver du se till att pensionsplanen omfattas och har rådgivning. Och när vi pratar rådgivning, då pratar vi att de anställda får ett familjeskydd som passar dem. Att de får rätt placering av sina pensionspremier. Och att de får ett privat sparande som passar dem. Alltså utanför den tjänstepensionsplanen som du erbjuder. Men tycker du inte att rådgivning behövs? Nej, då behöver du se till att din pensionsplan har de lägsta möjliga avgifterna. Och då kommer vi in på den sista delen som har med valmöjligheter och smidig administration att göra. För när vi pratar valmöjligheter, då pratar vi om de anställdas valmöjligheter. Och där behöver du se till att de kan välja ett sparande som är tryggt med garanti till exempel. Och att de har tillgång till ett bra fondutbud där man får hållbarhetsprofil och bra risknivåer som passar de anställda. När det kommer till smidig administration, då handlar det om dig som arbetsgivare. För en tjänstepension sköter inte sig själv. Man behöver betala fakturorna, man behöver administrera de anställda, deras löner och vilka som ska tillhöra pensionsplanen. Så se till att du inte drunknar i massa pappersfakturor och blanketter, utan att du kan göra det enkelt, smidigt och digitalt. Nu har vi gått igenom grunderna i vad du som arbetsgivare behöver tänka på när du väljer tjänstepension till dina anställda. Jag har 3 viktiga medskick innan vi rundar av. Det första är att säkerställ att du gör det som du och dina anställda har kommit överens om. Det andra, välj en tjänstepensionsleverantör som erbjuder en smidig lösning för dig, bra valmöjligheter för dina anställda och rådgivning om ni har behov av det. Och det tredje och sista, kom igång. Håll det enkelt, det går att justera längs vägen.